En stödgala till människor i nöd i nordöstra Syrien hölls på söndagen i Stockholm. Pengarna som samlades in går direkt till Röda Korset. Och en artist som var på plats var världsstjärnan Zara Larsson. Det största välkomna jag har åt Zara Larsson. Jag uppträdde för att först och främst är mina fantastiska vänner som har organiserat den här kvällen. Så då frågade de mig om jag ville ställa upp och köra. Och det var självklart för mig att jag sa ja. För att inte bara så liksom stötta mina vänner, utan de gör ju det här för a bigger cause. Alltså för flyktingarna. Det är många barn, det är många familjer. Och om min närvaro kan se till att typ 3, 4, 5, 6, vad vet jag, till personer kommer och donerar, så är det ju fantastiskt. Så det var ingen konstighet alls. Jag sa ja direkt, jag är hemma, jag är ledig. Alltså, det finns ju inget bättre sätt att spendera sin söndag på än det här, tycker jag. Mm. Jag tänker, du är van att uppträda på väldigt stora scener. Det här blir lite mer intimt kanske. Hur känns det? Jag tyckte publiken var fantastisk också, för att det är verkligen så här, alla är här för någonting bra, det är bra energi. Det är ändå lite, du vet, det är mycket hopp här ändå, alltså jag tycker det är sån känsla jag fick. Så jag hade i alla fall väldigt kul, jag kanske hade kunnat köra lite fler låtar till och med. Mm. Nästa gång. Ja. Det är väldigt, väldigt skönt att vara hemma, jag har rest otroligt mycket det här året och turnerat så mycket. Men snart blir det jul och då kommer jag nog bara umgås med mina vänner, med min familj. Ta det lite lugnt, men jag har haft ett fantastiskt år. Jag hoppas nästa år kommer bli lika bra, släpper album och så. Så jag tror det blir kul.